som vi faktiskt har kallat på i Clock, som heter Start Timer. Och den är den som faktiskt kallar på den här. Och här säger vi att om this.state. Om inte this.state.running, då, det vill säga om running är false, om vi inte har den här timern igång, då säger vi att this.interval id är lika med setInterval, this.count, this.countOnTimer. Så att vi kör ett intervall här där vi varje sekund, eller var tusende millisekund, då kallar vi på den här funktionen som är this.countOnTimer. Då kör vi det här. Och om running inte är false, då behöver vi inte starta något intervall, utan då är det redan igång. Och då kör vi istället this.audio.pause och this.audio.currentTime 0. Och så kör vi clear interval this.interval id. Och så kör vi this.setState med running false. Och här är det här någonting vi faktiskt behöver göra i React. För att vi ska kunna sätta ett intervall på det här sättet, så behöver vi ha ett id. Eller egentligen behöver vi inte ha det för själva intervallen i sig, vi kan sätta den. Men för att vi ska kunna klara den sen, så måste vi sätta den här till någon form av id från början. Så att när vi gör det här, då får den här variabeln ett id, som vi sen kan använda i clear interval för att ta bort det här intervallet liksom. Och det här är ju inte en funktion som kallas på hela tiden, utan det här kallas på rakt av om vi trycker på knappen som heter start stopp här nere. Om vi trycker på den där, då kallar vi på start timer. Annars gör vi inte det. Ja. Sen ska vi ha en pause timer, och som sagt tidigare, den här behövs inte egentligen. Den här har jag lagt till för att jag tyckte inte att man skulle trycka på startknappen när man vill pausa, för det blir lite konstigt tycker jag. Så vi kör så. Här vill vi också ha en clear interval, och egentligen så vill vi ha mer eller mindre en kopia av det här. Så att clear interval, this.interval id och this.setState running är false. Och anledningen till att jag inte har satt de här är för att jag tänker mig i den här att då vill jag faktiskt pausa den här. Inte stoppa den. Det är lite skillnad mellan att stoppa någonting och att pausa något. Så att det här är en paus. Den pausar mitt i ljudet i så fall. Och sen ska vi också ha en, jag ska inte lägga där i, vi ska ha en reset timer. Vi har också en funktion som heter, och den har vi då this.audio.currentTime är 0. Vi har också this.audio.pause. Och sen har vi clear interval. Så just det här är ganska likt vårt sånt där. Vi clear interval id this.interval id. Och sen sätter vi state. Och det här är ju en reset. Så vi sätter tillbaka timer till 1500 sekunder. Break till 300 sekunder. Session till 1500 sekunder. Och grind time till true. Så helt enkelt. Ja. Och det är ganska enkelt att förstå också. Vi sätter tillbaka allting till ursprungsvärdena. Det är inte så mycket mer vid det. Det är en reset. Sen har vi också de här knapparna vi kan trycka på. Vi har upp och ner på session och upp och ner på break där. Och de där behöver också sina egna funktioner. Så up break har vi.
Det är en funktion som om this.state.break är mindre än 3600. Och anledningen till det är för att i instruktionerna så står det att, ska vi hitta det, det är väldigt mycket saker. Här står det. Jag ska inte kunna ha en paus eller en session som är större än 60. Och det betyder alltså att jag får inte ha fler än 3600 sekunder. Då blir det mer än 60. Om det här är under 3600, då sätter vi den här till this.setState. Break är this.state.break plus 60. Och sen har vi då en down break. Och den här gör vi i princip tvärtom på. Så att om this.state.break är större än 1, då sätter vi att this.setState är break this.state.break minus 60. Vänta, nu ska vi. Nu ska vi fel tror jag. Vi tittar i alla fall på den här. Jag ska inte kunna sätta break eller session till mindre än eller lika med noll. Jag ska inte kunna ha 0 minuters break. Jag måste ha minst en minut. Och då får inte den här vara. Då måste den här vara minst 120. Minst 60 faktiskt. Om det är. Nu kommer jag aldrig vara 61 den här nu, så vi behöver inte kolla för det. Men om det är över 60, då kommer det vara 120, 180, 240, 300, sådär. Och då kan jag lägga bort 60. Så att den får inte vara mindre eller lika med 60 egentligen. Och vi behöver förstås ha likadana funktioner för up session. Och down session. Så här säger vi att om distance.session är mindre än 3600. Då sätter vi state till session är distance.state.session. Plus 60. Och faktiskt också timer. Sätter vi till samma sak. För att de är inte riktigt samma state. Men här innan så är de ju då. Innan man kör igång timern överhuvudtaget så är de här samma. Och samma sak om man räknar neråt där. Där ska vi ha this.state.session. Och om den är större än 60. Då får vi faktiskt ta bort från den. Och då säger vi this.setState är session this.state.session minus 60 och timer this.state.timer minus 60. Och där har vi faktiskt gjort klart alla funktioner. Så här borde vi kunna spara och vi borde kunna gå in och kolla testsuiten på det här. Eller? Ja. Nej. Ha. Vad står det här? Can't we probably break and find? Nej. Det kan vi inte. För att i den där så måste vi skicka med allting så ska vara proffs. Annars blir det lite svårt. Så att i den här så tar vi och flyttar ner där, så gör vi så här. Upbreak är lika med this.upbreak. Och sen har vi downbreak är lika med this.downbreak. Och så har vi upsession är lika med this.upsession. Och downsession
är lika med UGS-det, test.down session. Allt det här behöver vi skicka med för att den ska veta vad props är. Annars har den ingen... Det är väldigt svårt för den att veta vad props är faktiskt. Så vi start timer. Är lika med. Test.start timer. Vi har pause timer. This.pause timer. Så. Sen har vi ju reset timer. Är lika med this.reset timer. Och vi har data. Som då är this.state. Så den här gör faktiskt att vi kan skicka med state in i clock. Så då ska vi se. Det var bättre. Då kan vi testa dem här lite manuellt först. Kolla så att man faktiskt kan göra saker. Det ska inte se ut så här sen förstås. Men vi kan se att vi kan öka på och minska session. Vi kan öka på och minska break. Och ökar vi på och minska session. Då minskar vi också och ökar timer här. Vi kan också köra igång den där. Vi kan pausa. Vi kan resetta. Och då kan vi faktiskt hoppa in i testsuiten här. Och köra testen. Där funkar det ju också. Vad bra.